Smart. Ja, ah, men vad kul. Det var ju jättelänge sedan vi snackade sen. Är det någon fler som får in disco? Ja, jag får in dig och så har det 446. Ah, okej, okay, det är taget. Ah, jag fick in 446 samtidigt. Han läste inte det i alla fall. Ja, ah, nej, men vad kul ändå. Ja, jag är 200 att prova med dig i Örebro. Gå kanal 20, kanal 20 FM. Tellus 134, kanal 20 FM, klarslut. Thank you.